Det här är Ibrahim Sinan. Ibrahim föddes i Iraks huvudstad Bagdad 1996. Tillsammans med sin familj flydde de kriget i Irak och hamnade i en svensk by som de aldrig hade hört talas om, Råneå. Han var då 13 år gammal. Idag är han 22 och bor i Kalmar. Det här är hans historia. Den Ibrahim, han var 2 år och 7 månader. Innan vi tagit den här bilden, han var jätteorolig för att den här är jätteliten. Och det är jättevarmt den här tröjan. Och han skrik och han vill inte klä på sig den här. Kolla den här Ibbe och Seif och Saad. Och den här Ibbe i Råneå. Och den här i Bagdad, hemma. Saads födelsedag. Och den här Ibbe. Och den här i Råneå med Seif. Och han var 15 år ungefär. Och efter den, han förändras med allt. Så vi kom fram till Luleå i oktober ungefär, och 2010. Det var så mycket snö då, så jag blev chockad att det var så mycket snö i Luleå. Det var inte det här Europa som jag hade förväntat mig, men det var fortfarande den här snön som jag sa, alltså jag försökte se, för jag har aldrig sett snö i Irak. Det var häftigt att se så mycket snö. Så då hade vi bott i Luleå ungefär 1 år, och en dag 2011 ligger jag och sover på soffan efter jag kommer från skolan, jättetrött. Det är mörkt väder, så man blir jättetrött, man kommer hem och lägger sig. Så jag gick hem, la mig, mamma väcker mig, säger till mig, din farsa behöver någon som översätter till han. Han står där ute och bråkar med någon. Jag tar på mig kläder, jag går ut. Jag kommer ut, jag ser pappa står och pratar med typ 5 stycken. Och bakom dem hade de ju tjejer och killar. Liksom det var som en grupp. En stor grupp var det. Så jag ställer mig framför min pappa. Jag frågar vad det är som har hänt. Han säger till din pappa, han står och skriker åt oss. Jag bara, vad är det som har hänt? Och sen efter det blir allt svart. Sen vaknar jag till på något sätt. Eller de bilderna som kommer upp. Jag ser att pappa ligger i en snödriva. Jag halkar omkring, försöker öppna dörren. Mamma står och skriker. Så då kommer polisen. Ambulansen kommer. Pappa åker in. Pappa hade fått hjärnblödning. Han har fått skallfrakturer. Han bröt vänster axel. Jag tror jag blev knockad, men det hände inte så mycket. Jag hade ingen fraktur eller någonting. Men ändå, så efter 1 år när man kommer till det nya landet så blir man utsatt i det här och man har inga vänner. Man har ingen man kan ta hjälp av. Polisen gjorde ingenting. Ingenting gjorde polisen. De såg hur pappa mådde, de gjorde ingenting. De säger, vi har inga vittnen. Vi kan inte göra någonting. Pappa har fått så mycket skador. Är det snödrivan som har skadat han eller? Efter den kvällen, jag sa, alltså det här får inte hända igen. Inte mig eller min familj, absolut inte. Så då började jag träna MMA.
Först var det liksom självförsvar. Sen gick det över till att jag blev besatt av det. Liksom. Jag ville lära mig. Jag ville se hur långt jag kan komma. Så jag började tävla. Tävlade 2017. Amatör B-klass. Vann den stående. Tävlade 2018. Oktober. Vann den armbar. Och sen tävlade jag i november och vann den domslut. Första nummer från A-Pass, Kalmar! Ibrahim Sinan! Partero! Enhälligt domslut. Blåringarna, Ibrahim! Hur känns det? Nej, när det är nästa match liksom. Nej, det känns bra. Att man har jobbat. Du gjorde bra insatser, riktigt bra. Det finns lite att slipa där hos båda. Han är ju alltså, nej jag tänkte inte så mycket. Han kom ju ner liksom, fick börja träna det. Jävla skön kille, märkte jag rätt så fort då. Pratar jättenorrländska. Han har ju känsla för det, han har ju talang helt klart. Och framförallt så har han ju träningsvilja. Det är oftast det viktigaste, talang och känsla, det kan man liksom, det kan försvinna. Träningsvilja, det brukar man komma långt på. Hur långt tror du att han kan komma? Han måste ju träna. Alltså nu tränar han ju på bra, men om vi säger så här, om vi liksom det som folk brukar säga så här, ja jag vill komma i UFC. Då måste man träna som en UFC-fighter redan nu. Man kan liksom inte tänka att jag börjar träna som en UFC-fighter när jag väl hamnat i UFC. Så att det är mycket disciplin som krävs. Det går, helt klart. Men det måste vara disciplin. Och så det tror jag att lägger han till det mindsetet och lägger han till de här bitarna, så tror jag absolut han kan komma dit. Meningen med livet i mina ögon, den är en väldigt svår fråga. Men om jag ska bara kortfatta den så är det ju hitta det du brinner för. Verkligen. Jobba så hårt som du bara kan. Och fortsätt med det. Och bli bäst i det. Och sen bevisa hela världen att det spelar ingen roll varifrån du kommer. Det spelar ingen roll hur du ser ut. Så kan man bli bäst på det man brinner för.